En söndag ut i Skövde om middagen klockan två. En man stod på perrongen och väntade på sin tåg. Med sex albyl på fikan och sista fimpen tänd. Reserverat sitt plats till Stockholm central. Han skulle åka hem. Då kom där in på spåret ett snällt tåg ifrån norr. På 18:25 steg han av i Göteborg. Han såg på Drottningtorget förvånat, blek och skrämd. Och biljetten kostade med sitt plats tillägg 33:45. Han drack en kopp espresso på fiket vid entrén och köpte cigaretter och året runt och se. Sen ringde han ett samtal och sen så gick han ut till Expressen som avgår från Göteborg klockan 18:57. Han hittade en plats som var ledig in till dörren. Biljetten fick han lösa direkt av konduktörn. Där satt han ganska stilla och såg hur mörkret föll. Och förrän man kommit till Malmö tog han en smörgås och en öl. Han gick omkring på kajerna när han kommit fram. I mörkret stod han länge och såg mot Köpenhamn. Sen gick han upp till Kramers men där var redan stängt. Så han sprang tillbaks och fick tåget som avgår 0:25. Han frågade efter sovplats men allt var redan slut. Och sitt plats andra klass kostade 67 kronor. Försökte sen att sova mens han mot Stockholm for. Och när klockan slog 8:45 då steg han in på sitt kontor.